Hej, det är mitt på morgonen. Jag tänkte en till video. Det är det man var med här. Ja, vänta lite här. Ja, hej, jag skulle bara gå och sätta mig i rummet. Det här är inte min miljö, Millis. Det är Millis rum, inte Millis docka. Gå ner. Ja, okej. Jag har jättemycket saker här. Jag pratar lite tyst för att de ligger och sover. Här är min andra mobil. Min iPhone 4.